Gissa vad som har hänt? Jag har hittat stjärnor ute på marken. Nu ska vi se. För att det var somliga som påpekade för mig att du behöver 10 stjärnor, för det står ju där typ mitt framför dig. Och yes. Now I have 10 stjärnor. Tjoho! Nu har jag mana. Vad fan ska jag göra? Ah, ja. Jag tar reda på det senare. Oh! Det värsta öknen här. Min gam försökte döda mig. Det var väl inte så snyggt. Jag undrar om man ska hugga ner de här kaktusarna. Då fick jag kaktus. Inte ens orolig. Folk är på ingång. Kanske. Sett folk som har byggt så här glasgrejer under vatten och grejer. Det är... Ja, titta Per. Ja. Han lät inte så övertygad. Han bara, ja, vad har I'll shut the door behind me and I'll just walk away. Oh! Ja, nej men vad har vi för NPC där? Vi har Miner, vi har snygga sekreteraren. Okej, de där två delar rum. Vart är alla kaniner? Vad har gjort med kaninerna? Jag har ätit upp dem. Här ska inte vara några fjolliga kaniner har jag sagt. Nej. Men alltså, jag har ju gjort en fin balkong här. Med bord och stolar och ölglas. Inte att jag vet hur man gör öl. Nu kommer jag inte in igen, ja, men det skiter. Kommer inte in? Nu trycker på dörren. Ja, men jag gör ju det. Jag står för långt bort kanske. Sådär. Mamma måste hålla in den. Nej, här gick ju jättedåligt. Stängt här. Ursäkta att jag skriker. Man får skrika hur man vill. Spelar du in det här, Johanna, nu? Jo, det gör jag. Nu. Ja, så du vet. Bra. Jag tänkte liksom bara uttrycka alla mina känslor jag har för dig och alla mina vänner. Ja, då lägger jag upp det på YouTube sen. Ja, gör det. Jag tyckte du uttryckte det ganska väl förra gången. Ja. Men alltså Per, vad har du gjort? Nu är det fjolliga kaniner längst ner. Alltså jag började ju kolla på den där videon, för du hade ju skrivit, Marie, att det var världens bästa video. Men de, alltså, de verkade ju bara bli osams på varandra för att Jesse typ... Alltså de är ju så, alltså det där har jag på hur länge som helst. De jo är men ju alltså, alltså Biscuit, han låter ju alltid så här typ inte så snäll liksom. Men alltså nu tyckte jag att han, alltså han hade tagit bort glimten ur ögat och var mest bara, vad har du gjort? Varför häller du lava på mig? Men så och så, det roliga är att det är han som gör fel. Är det? Ja. Biscuit eller? Ja. Kan väl aldrig tänka oss att Biscuit ja, är fel. Ja, det kommer lava. Ja, men då behöver man vatten för att bli av med det. Sen ser det bara fortsätta gräva och sen så försvinner det liksom. Han blev bara skitförbannad. Han bara, nej, det blir vatten, det blir det här vatten, nej! Okej, okay, ja, men han var ju såhär, för det rann ju jättelångsamt. Så jag tror att han ville att det skulle typ rinna ner till botten alldeles. Och sen hälla vatten på det. För när Jesse hällde vatten på det på en gång, då var det ju fullt med så här obsidian typ i hela schaktet. Jo. Och det gillade han inte. Seriöst? Dog du av en piraya? Eller av en haj? Ja, men jag kanske var ute i Windows och gjorde någonting annat. Och tyckte att... Alltså, alltså, jag inser också att det där är under vatten. Så det kan ha varit så att jag ställde mig där och tyckte att det var ett bra ställe att stå på och sen gå till Windows. Jag förstår logiken fullt ut. Att, ja, det är jättebra att stå i vatten. Ja, by the way, det är öken till höger där. Det är det, då kan man ta massa sand och grejer. Ja, det kan man göra. Det var ju, vad tror du att jag har kunnat göra ett fönster för? För att du har använt sand? Ja. Ja. Men nu ska vi se, grejer och doningar säger du. Ja, du behöver typ, du kanske behöver göra henne rustning eller någonting. Ja, så att... någonting i den stil jag gick hit och tänkte. Och sen så sa min inventory så här, men jag har ingenting. Nej. Jag går efter lite sand, så går efter lite trä också snart. Det kommer en slime. Men vi lär ju, var är alla mina metaller? De har jag lagt i en kista någonstans. Har du spelat massvis utan mig nu? Nej, jag har inte spelat massvis. Jag skulle för jag tog ju alla dina metaller sist vi spelade och så har jag dem. Har du skaffat flera nu? Utan mig? Nej, alltså jag hade, alltså det är det. Jag har typ 20 silver men jag har inget järn för att du tog mitt järn.
Ja, så du menar alltså att när jag frågade dig snällt och hjärtligt att kan jag ta allt ditt material som du har jobbat så hårt efter, och så ger du inte mig allting. Jag tycker det är väldigt tråkigt. Jaha. Men alltså, jag ville väl undanhålla lite grann för dig kanske. De här människorna använder... Det är inte första gången jag hör de orden från en kvinna, kan jag ju säga. Aj, helt. Okej, enligt Codeweavers-sidan, som är de som har Crossover Games, så är det typ det här, known not to work. Men det har, folk har fått igång det med virtual machines, så det borde inte vara omöjligt. Jag måste bara lista ut vad fan jag håller på. Du sitter framför datorn och försöker få igång ett spel. Jag börjar förstå vad du menar med onödig nu, för jag tar inte typ den här omvägen runt för att få igång spelet, utan jag kör mitt Nintendo. Det kanske är onödigt. Du kör ditt vadå? Nintendo! Jag kan göra någon form av silverskor och en silverhjälm kan jag göra. Och ett silversvärd. Mm. Ska jag göra det? Det är en bra början i alla fall. Men ska man göra silver short sword eller silver broad sword? Du kanske borde ge en hack. Alltså får ju en hacka, men hacka är ju... Hacka är ju... Men, jag kan bara, men den i silver är ju inget bra, har jag hört. Man ska ha en annan. Ja, jag har en av guld, men Per har ju någon form av obsidian grej. Yes. Det kan du för sig göra. Om du går in i de andra kistorna som jag har. De andra kistorna som jag har i första huset. Där har du massvis med obsidian. Har du sprungit nu? Har du sprungit i öknen eller? Jag är bortanför det. Jag bara tittar omkring lite grann. Ja, du bara tittar lite. Jag förstår. Men om du går in i första huset som vi kör. Ja, men nu får du lugna dig. Lugna ner dig nu. Jag vet inte vad jag tänkte göra. Alltså, det är någon som har släppt in två kaniner här inne. Inte jag. Kan det råka vara jag? Ja, du släpper alltid in fjolliga kaniner. Eller kanske var det var någon tjej som hade släppt in. Jag har hittat en superbra guide som passar min version här. Så se om det funkar. Den heter till och med Terraria for Mac. Ja, det borde ju funka kan man tänka. Mm. Har du också active stone block? Vad ska man göra med dem? Man får läsa så. Fast jag har ju ingen aning om hur jag ska visa på att jag faktiskt har en köpt kopia. Men det löser vi då. Per, vad är det jag ska hämta här egentligen? Obsidian kan du hämta om du vill göra coola grejer. Eller Demonite Ore. Obsidian Brick har vi gjort. Ja. Bara bricks utav alla år där eller? För de är svarta, små pluttar bara. Jag hittade en som bara heter Obsidian. Ja, 99 stycken. Prova att plocka på dig den och så ser du om du kan tillverka någonting. Ja, jo. Det fixas. Det blev det natt också. Nu kan det komma stjärnor. Jag har typ 9 stjärnor och jag har 2 stycken i mana nu. Så jag tänkte att jag ger bort de här stjärnorna som jag typ, alltså de bara, alltså det bara regnade stjärnor på mig. Jag vet inte riktigt vad som hände. Här var det vatten. Jag går neråt. Obsidian skull, vad ska man med det till då? Oh, det är en sån här bra defense-grej tydligen. Alltså, hur mycket har du läst på om det här egentligen? Jag har kollat på alla Jessica Cox och Total Biscuit-avsnitt. Jag lär mig saker ganska lätt, så du vet, jag har inte läst någonting. Okej, för det är så här, jag bara, vi har spelat och du bara, så här gör man. Och jag bara, vadå? Det jag tycker var roligt. Jag kan inte rå för att jag lär mig saker genom att titta och lyssna. Nej. Jag har typ så här slagit på de där videosarna och sen har jag somnat strax därefter i alla. Oj. Det blir krångligt här. Ja, vart tog guiden mig nu? Säg inte att jag stängde ner den. Nej, jag hittade djungeldelen. What? Det kan inte stämma. Men alltså Per, varför springer du iväg utan oss andra? Nej. Va? Nej, jag bara tittar runt lite, hur stor i världen är. Men varför kan jag inte göra någon hacka för? Vad ska jag göra med obsidian då?
Alltså för det enda jag verkar kunna göra är obsidian skull. Eller vad ska man... Du kanske behöver ett annat än det här järn som vi har. Kanske behöver kraftigare för att kunna tillverka någonting kraftfullare. Jag kan göra Light's Bane. Det tycker jag är kul. Moonclaw. Jag undrar vad det är. Det är bättre än mitt nuvarande svärd. Men då har jag ju ett guldsvärd till övers. Vad bra. Kanske. Vad är det här? Annoying Lightsbane. Varför heter den annoying då helt plötsligt? Jo, för att folk kan få alla grejerna som man droppar nu för tiden. De får olika värden, eller statistik. Jaha. Men varför står det minus 18 damage och minus 15 speed? Så att den är annoying. Den är dålig, alltså tråkig. Men det stod det inte innan jag gjorde den. Den tycker jag att spelet luras lite grann med mig här. Ja, det blir så lite random när man tillverkar saker nu till den. Jaha. Åh, järn. Jag trodde det var någon så här, jo men förstår du att... Det visas inte ut all statistik för att du typ ska bli lurad. Något sånt där. Det här kommer bli så himla dåligt. Så här, oj, vad har jag byggt nu då när jag inte var inne i spelet? Har du byggt? Ja men alltså såhär, man trycker ju liksom lite här var. Men jag tror inte jag byggde någonting, jag tror jag bara plockade upp saker ur mitt inventory. Hörde ni massa konstiga ljud? Ja. Nej. Var är du Per? Vem annars? Ja. Man vet inte. Varför har han inga byxor på sig? Det är Per. Yep. Jag växer här. Okej, jag har ingen aning om vad jag gör nu. Det här ska bli intressant. Okay. Jag blir så himla glad om det här funkar. Men alltså, om du inte har någon aning om vad du gör, det är då det brukar funka ju. Ja. Det är så här, min erfarenhet av datorer. Ju mindre man har koll, desto bättre funkar det. Aha! Och vart ligger den där? Aha, det är samma. Mm. Flip! Aha, nu är jag sån där. Play, men... Ja, just det. Sen kommer du behöva mitt IP-nummer. Men jag har det i... Ja. Du har redan skrivit det. Ja, men då så. Jag ser ett hoppande träd. Det är en bra start. Då vill vi se vad som händer. Är det träd som hoppar? Ja, men ikonen är träd och så är det max. Jaha. Och hoppar de nere på grejen. Nej, det startade inte. Det gick ju inte så bra. Jag tyckte att det där skulle gå... Alldeles utmärkt, men... Jag börjar förstå vad det här svärdet gör mot mig nu. Klack skitsvärd. Tjejer? Ja? Ja, nu har inte hört mig prata på ganska länge, va? Nej. Har okej. Du sagt något? Ja, jo, mina trådlurar har inte legat på laddning. Dina vad, sa du? Dina trådlurar hörar? Trådlösa hörlurar. Jag säger aldrig fel. Nej. De har ingen batteri. Okej. Så att de behöver ladda. Så jag får köra med det gamla headsetet. Ja, lycka till. Men det verkar inte ha så bra mikrofon på den. Aha. Ja. Ni får se om ni hör mig eller inte. För jag får köra på dem. På det braiga headsetet. Men se om de... Vilken version var det av Terraria förresten? Oj, hur ser man det? Ingen aning. Jag tror jag måste disconnecta för det. Aha. Det borde ju vara senaste kan man tycka. Det uppdaterar sig väl genom Steam när man håller på att starta och sådär. Men vad är senaste då? Ingen aning. Hello. Jag fick någon terminalgrej jag ska köra. Vi kör på allt. Version 1.1.2. Ja, okej. Okay. Ja, då kanske det inte funkar då. Alls. Förresten, Johanna. Mm. Om du trycker på Escape så kan du välja en grupp. Åh, just det. Så var det. Vilken lag vill du vara med i? Vi kan ta grön, kanske? Okej.
Ja, för jag är rött, vi kan dö. Nej, okej. Nej, men. Ja, då kan vi döda varandra. Vart är du nu? Bertel! Jag är i öknen nu, för jag tänkte att du hade gått hitåt. Ja, men jag gick tillbaka, så jag tog tillbaka. Jag behöver droppa av lite grejer, tror jag. Jag samlar på mig jättemycket skräp. Mm, det är tomt, och sen gick jag ut. Så jag kommer inte upp här. Jag försöker mest komma på om jag har någon dator som har Windows just nu. Det hade varit mycket lättare. Jag kan ju en mannequin. Nice. Ja, jag vet. Jag kan också göra sådana, men jag förstod inte riktigt. Kan man sätta kläder på dem då kanske? Det är kanske möjligt. Men jag gjorde en byrå, men inte hjälpte det, för där kan man inte lägga någonting. Nej. Wooden beam. Ja, det känns ju nice om. Är du tillbaka vid husen nu, eller? Ja, jag gick inte tillbaka för att jag skulle logga ut och kolla versionen. All right. Kolla, jag kan ju kopparutrustning till henne. Ja, vad bra. Eller, alltså, jag kunde i och för sig göra några byxor och någon hjälm i silver. Så det kanske är bättre. Jaha, men varför håller jag på så här? Jag kan ju göra så här. Kolla, här är jag. Yay. Jag måste ha silver. Jag ska tillverka allt material som jag kan. Jag har silver. Ja. Jag ska tillverka de här barsen, för jag har ju varit ute och minat lite igen. Yay. Jag har så här en iron bar. Den känns ganska i vägen. Alltså, det här kommer ju bara sluta illa. Tog du de här Demonite-grejerna? Vilka Demonite-grejer? Eller ligger de kvar inne i lådan? Alltså, jag hade en massa Demonite. Men jag har inte tagit din. Du har snott allt mitt. Nej, jag tog din obsidian, men jag har inte gjort någonting med det, för att jag kunde inte göra någonting. Men jag kan göra en silver helmet och silver greaves. Varför har vi en dörr åt det hållet som vi inte ska gå igenom? Jaha, det kunde jag inte alls. Nu kunde jag bara göra en hjälm och sen. Nu ska vi se. Jag hade ju en massa guld. Okej, jag kan köra en obsidian skull om det hjälper inte det här dagslaget. Nej, jag kunde också göra den, men jag vet inte alls vad man ska med den till. Men jag har gjort en silver helmet och sen så kan jag göra. Oj, om vi lägger ihop material så blir det mycket bättre. Okej, men vad fan? Jag vill inte göra en guldhacka av allting. Nej, men jag har massor med sånt. Alltså, du sätter allt material till samma person. Ja, men. Ja, men då kastar jag allting på dig då, du som vet allting. Ja, varsågod. Ah, du kan få den här av mig. Det där, nu är det inga kaniner. Här, du har dörren öppen. Varsågod. Wooden boomerang. Men jag har ju en chanted boomerang. Nej, inte wooden. Demonic wooden. Ja, ah, tack. Demonic. Demonic. Vad är det? Men min gör ju mer skada. Nu ska vi se. Hade du gjort en silverhjälm till henne nu? Eller? Ja. Jag gjorde inte de där silverbyxorna. Nej, men bra. Jag tror inte jag kommer lyckas ta mig in idag. Bara så att du vet. För det här som jag läser är tydligen från maj 2011. Så att det var så här. Okej. Bra. Okej. Tjuff. Kan du göra en kista, Per? Så, nu har jag lite utrustning. Yay! Ja, vad bra. Men kan du göra en kista? Kan jag göra en kista? Ja, kan jag göra en kista? Behöver du trä? Kan jag göra en kista? Ja, kan du göra en kista? Oh, jag fick en kista. Tack. Okej, vad gör du? Jag gör kistor. Ja, men det räcker. Lugn och fin. Nu får du saker av mig. Nu får du ta emot dem också. Vad har du tänkt att jag ska... Ja, okej då. Varsågod, fick du en till?
Tack. Är du nöjd nu? Jag är tvungen att bygga ut mitt rum nu. Du får väl ta ett till rum. Du är kvinna för guds skull. Ni har ju bara inte ett rum som ni har garderob och kläder i. Va? Lina har bara ett rum som hon har kläder i. Det rummet är dock lika stort som min lägenhet. Så. Ja, jag vet. Det är hennes garderob. Det är helt galet. Skål förresten. Skål? Ja. Jag tog ett glas vin. Jag insåg att min... Du ska inte bygga... Aha. Ja, men hallå nu. Nu hittar jag Mac Terraria 1.1.2 by Games, bla bla bla. For your Mac. Se, det bra inte upp. Nej. Vi är aldrig upp. Säger vi som inte behöver göra någonting, utan bara klick, install, kör. Precis, ge aldrig upp. Nej, slit på mig nu med ditt lilla OS där för dig själv. Ja, men så här är det. Jag har en MacBook Air och den är jävligt bra. Det är inte mitt fel att jag inte har Vad ska jag? Du, kan du... Förutom att stoppa bara en bra, titta lite lagring. Jag tänkte vi ska sätta en skylt där i det rummet. Mm. Jag tänkte vi skulle ha ett rum för varje typ grej vi kan lagra. Så med ett rum ska vi så här typ material. Okej. Okay. Undrar om jag kan... Jag måste slänga ut. Du, kan du här, få dem här av mig? Men om man kan göra så här ens? Eller ska hon kanske ha dem? Haha, man kan göra så här. Varsågod, I gave you my heart. Ska jag ha den? Ja, eller om du ska ge den till henne. Jag tycker att noobsen får grejerna. Yay! Jag kommer bli såhär värsta power-levelad. Ja. Jag bara ja.